41-19, Linus sparar i en aktiefond. Han satte in 1000 kronor i början av 2001 och har sedan dess satt in 1000 kronor i början av varje år. Hur mycket är hans aktiefond värd direkt efter insättningen år 2020? Och vi räknar med att det är 5% då. Okej, så första året ser vi. 2001. Så har vi 1000. Och sen 2002. Så det måste vara 1000 igen. Sen kommer vi till 2020. Det måste vara 1000 igen. Men den här gången, den tjänar ingen. Så 1,05 upphöj till 0. Om man tänker på att det här är 20 år, så det måste vara den här 1,05 upphöjt till 19. Så, ser det ut så. Och då skulle vi, S av N är lika med A, multiplicera med K upphöjt till N, så drar med 1, dividera med K, så drar med N. Så vi behöver A som är 1000, K som är 1,05 och sen vår N som är 20. Okej, då har vi S av 20 är lika med 1000, multiplicerar med 1,05 och upphöjt till 20, så tar vi med 1, dividerat med 1,05, så tar jag med 1. Skärmen. Så har vi 1000. Multiplicera med 1,05 upphöjt till 20. Så tar jag med 1. Stänger vi parentesen. Dividera med 1,05, så tar jag med 1. Så har vi 33,000. Cirka 33,065, 66 egentligen.